fan är det? Gerb är snart om. Crane, crane, crew. Borta, bredvid. Ja, snart. Bra. Där ska man unequipa här snart då. Vi likar ju unequipa. Unequipa. Kom igen nu, fokus på dig. Ja, vi är typ alla. Akta, akta, akta. Han flyttar på sig, så still. Repentance på Megov. Patta 20 kilo. Håll positioner, dra CDs alla tanks. Stå bara, han Meli, akta bara. Bränn ner nu. Nej, se. Ja, bra. Toppa alla. Min nästa tank. Kör då, tank kör. Han är på mig nu. Ja! Yes! Fene man. Fy fan vad fint. Fettna. Åh, äntligen. Fin helvete. Nej, inget svärt. Jävlar vad gött. Fy fan. Helvete, nu sketa på mig.